Fan, är du taggad, Jumbo? Ja, jag var typ taggad vid 6 idag, men... Ny stad! Ny stad? Ja, jag nytt vet inte. Vapen! Ja, det med. Nya challenges! Ja. Fan, det kan inte bli bättre. Det har du rätt i. Då är frågan en umbrella då? Ja, den nöten är lite svår att knäcka. Ja, vid den här polen var det ingenting jag har. Här inne ligger en grön burst och en hagelberakare. Ja, jag ska ta en kista först själv innan jag säger något. Tycker jag du ska. Oh, en blå hunting rifle. Oh. Ge mig. Tänkte så här, det enda som är felet är fången på min AR som jag hittat, men jag hittade en grön bara för att... Ja. Det är någon, det är någon med mig. Någon som nejde också. Hur är det möjligt? Jag gjorde 7 på han, på så nära avstånd. Den var inte jag riktigt med på. Inte jag heller. Nu försöker vi hitta den här jäkla umbrella då. Mm. Jag vet, jag funderade på om det var något nytt om man lagt in. Men du, kolla på marken där jag är. Ja, det är ju ett umbrella där, ja. Lull. Men då är det någonting mellan den poolen där umbrellat och den windmillen. Jag hittar den. Hittar du den? Woohoo! Vad? Nice! Ja, där! Nu kommer fram. Men de har ryggen emot. Skjuter du? Ja. Ja, för jag såg bara att det flashade ifrån din pistol, men jag såg inte att du hörde inget ljud. Nej, men det är ljuddämpan. Jaha. Men det var dumt kanske, för nu sitter de rätt bra till. Jag skojar bara. En pusher. Bakom lastbilen. En är håsad. En är knockad. Nice. Andra är bakom bilen. Och han dog. Uppe på berget med. Uppe på berget. Knockad. Han är kvar bakom bilen. In i tunneln. Var det en där? Jag tror det. Och en chug-jug. Inga raketer. Nej, men tar du chug-juggen. Ska vi upp eller ska vi in i tunneln? Jag vet inte vilket som är bäst. Upp är kanske bäst. Så går vi ner på denna loten här nere sen. Ja, det är någon som har sprungit här nere och tagit upp all ammunition. I och med att jag knockade han här uppe med. Ja, jag tror att det var han. Kompis alltså, vi såg här nere. Nu är det lugnt. Alltså, de var här uppe. Ja. Inga raketer. Nej. Nu du, jag plockade. Men jag har 18. Ska du ha chug-juggen förresten? Nej, tar du för 1000. Och sen de som är relativt nära med. Mm. De som är relativt nära är vid huset. Okej, okay, någon är verkligen E. Någon är ju på oss. Har du? Tack. Det ligger skar där. Shaggag. Ja, du har en sån eller? Ja. En är vid Greta, mellan 105-120. 2 stycken. Sen springer jäkla runt berget där va? Ja, jäkla. De är ju typ de enda som är innanför ringen. Ska vi löpa på dem? Medan de är själva typ. Ja, gör det. Den ena är träffad, han har själv. Häng med mig och spring då. Den andra är också träffad, han har också själv. Det var så att vi kommer tror jag. Är här bakom någonstans va?
Ja, han nästa kulle bakom. Jaha, ja, jag såg han. En är knockad. Jag har ingen andra aning om vad den andra är. Uppe på kullen, 145. Högst upp eller? Ja, typ där. Taggad, är död. Bygg här uppe direkt nu. Fasiken då. En är knockad där inne. Härligt. Frågan är om man borde löpa på dem. En är träffad, han har ingen sköld kvar. Bara fortsätt skjuta du. Jag tror inte han har sett att jag har pushat heller. Okej, okay, jag är träffad ifrån 75 typ. Ja, is någonstans va? Ja. Klarar du fortsätta skjuta på dem här vi? Ja, försöker. De är döda. Härligt. Nu är bara frågan vart när var så sköt mig 75. Jag tar den här chaggen nu. Det tycker jag du gör helt rätt i. Vet han har ju inte mycket plats han kan vara på där. Nej. Han var inte i det huset i alla fall. Han är buske. Se, det är två båda två stycken är där borta typ. Ifrån mig så är de E. En är träffad. Jätteträffad. Han har ett skott kvar så är han död. Och den busken är med träffad nu. Ja, busken har ingen sköld kvar. Klarar du att hoppa ner och pusha där tror du? Ja, kanske. På väg. Är de bara där bakom eller tror du? Ja, de är nog inne i vid träet. Ja, jag hittade dem då. Ja, sista är jättelåg ska han vara. Bra jobbat! Jumbo, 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 jumbo! 10 kills. 4. Det är där du har satt din ribba. Ja. Man ska inte skämma bort någon annan. Nej, precis. Nej, det är bra spelat. Riktigt bra spelat. Ja. Kul game. Ja, det är gött. Ha det!